Då ska vi se. Beskriv det här provresultatet med typvärde, medelvärde och median. Och Då kan vi börja med typvärde. Och Det är det vanligaste värdet. Och Det vanligaste värdet det är ju det som flest personer hade. och Det är ju då 10 poäng. Så typvärdet är 10 poäng. Sådär. Och sedan då så ska vi titta på medelvärdet och medelvärdet då får jag summera alla poäng som alla fick totalt och dividera med antalet som var 30. Så vi har medelvärde. Sådär. Och då har jag 6 personer som skrev 9 poäng. Så är det 6 multiplicerat med 9, adderat med. Och 10 poäng var det 10 stycken som skrev. Så det är 10 multiplicerat med 10. Och så sen 11 poäng var det 8 som skrev. Så 8 eh, multiplicerat med 11. Och så sen 12 poäng var det 6 som skrev. Så där. Och så delade jag med antalet och det är summan på frekvensen. 6 adderat med 10 som är 16 adderat med 8 som är 24 adderat med 6 som då blir 30. Så att det är delat med 30 där. Så får jag ta 6 gånger 9 plus 10 gånger 10 det är 100 plus 8 gånger 11 det är 88 plus 6 gånger 12. Så där. 314. Så Det är alltså 314 genom 30. Lika med, lika med. 10,46 och då blir det inte lika med utan vi får avrunda lite grann. Och där också ska det vara då Ungefär lika med och så avrundar jag till en decimal så blir det 10,5 poäng i medelvärde. Och Typvärdet hade jag ju tagit så då är det medianen kvar. Och median det är det mittersta värdet och då brukar jag göra så här. helt enkelt. Att Jag tar den här första stapeln. 1, 2, 3, 4, 5, 6 och gör sex markeringar här eftersom det är sex personer. Och så Sen går jag på bland de här högsta värdena. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådär. Och sen här nu Nu så tar jag. Nu har jag två staplar kvar. Så tar jag varannan så. så. De här tar ut varandra. Sådär. Och Då har jag två stycken personer kvar som skrev då 10 poäng. Så medianen, det mittersta värdet, måste då vara 10 poäng.